Uppgift nummer 19. Figuren visas en tomt som har sidlängden 100 meter, 70 meter och 85 meter. Beräkna tomtens area. Det här är, ja, det vet inte vi vad det är höjden. Vi har bara tre sidlängder. Så vi kan inte använda den här som vi vet att arean är lika med basen gånger höjden dividerat med 2. Det kan vi inte använda på grund av detta då. Men däremot vi kan använda att areasatsen. Så har vi T eller area är lika med sidan A här, sidan A där. Multiplicerar med sidan B. Och den sinus av den här då. Så om vi tänker att den här är C. Och vi säger här är A, B. Så säger vi att den här är C. Och det här är A. Och det här är B. Så. Så att det blir nästan lika där. Så att det blir lättare för oss. Men vi måste ha sinus C. Och vi vet att vi har cosinus A där. Vad vi kan göra är att vi, om vi har ju cosinus A, och då tar vi den här då. Så har vi 2 och sen vi har cosinus C istället. Därför att om vi har cosinus C så det är jättelätt för oss att veta vad är sinus C. Okay? Då ser vi att den som, om vi har A där. Då har vi BC, alltså A, då har vi BC, den här. Där, B och C. Då har vi ju C, så det måste vara AB här. Så. Och här är det måste vara C upphöjt till 2. Och sen A upphöjt till 2, adderat med B upphöjt till 2, så det här med. Så. För att lösa ut C, cosinus C, så har vi, om vi adderar båda led med cosinus 2AB, cosinus C då, plus 2AB, cosinus C. Så har vi, och sen om vi subtraherar båda led med C, upphöjt till 2, med C upphöjt till 2, så har vi den här är 0, och den här är 0 också. Så har vi 2AB, cosinus C. Är lika med A upphöjt till 2, addera med B upphöjt till 2, subtrahera med C upphöjt till 2. Dividerar vi båda element 2AB. 2AB. Så har vi cosinus C är lika med A upphöjt till 2, addera med B upphöjt till 2, minus C upphöjt till 2. Dividerar med 2AB då. Då har vi, för att lösa C, vinkel C, alltså den här vinkeln. Vi måste ha arccosinus. Så har vi A upphöjt till 2 addera med B upphöjt till 2 minus C upphöjt till 2 dividerat med 2AB. Så ska vi se. Nu då, så har vi arccosinus. Då har vi A. Vårt A är 100. B är 85. I kvadrat subtraherar med 70. I kvadrat. Dividerat med 2. Det blir 100. Det blir 85. Och då vår C. Har vi. Och jag skulle visa min skärm. Vänta en liten stund. Så har jag cosinus. Shift. Så cosinus. Så har vi 100 i kvadrat. Addera med 85 i kvadrat subtraherar med 70 i kvadrat. Så. Dividerat med. Har vi 200 multiplicerat med 85. Så får vi vårt C är 43 cirka. 43,53 grader. Så den här är 43
komma 53. 53 grader. När vi redo att räkna area, så är vi area är lika med AB sinus C dividerat med 2. Och A, det är 100, multiplicerat med B som är 85. Och sen sinus 43,53 grader genom 2. Jag skulle visa igen, så har vi 100 multiplicerat med 85 multiplicerat med sinus 43,53 dividerat med 2. Så fick jag 2000 cirka. Jag skrev cirka 2927 kvadratmeter.